Från den första halvleken, Jakob Orlov i just en sån där kontringssituation. Från egen planhalva tar han sig hela vägen förbi Kalle Jonsson, gör 1-0 till Gävle i matchminut 25. Och han visar både styrka och teknik när han gör sitt sjunde allsvenska mål den här säsongen. Görlitz kvittering är ju helt suverän. Det var ju matchminut 34. Bara dryga minuten senare så visar Mikael Dahlberg, som var strålande matchen igenom, en fantastisk styrka. Han håller ifrån sin bevakare, kommer till en vändning och återger Gävle ledningen. En ledning som man hade med sig i halvlek. Kvitteringen skulle komma från just den här killen. Cisse träffade ribban i matchminut 48. Ganska härlig chip också från Anel Raskaj. Gävles Orlov med det inspelet till Lanto. Det var också det i matchminut 48. Det var en händelserik minut. Lanto borde naturligtvis gjort mål. Och kanske hade han stängt matchen i det läget. Istället Görlitz frispark. Jo, Cisse kvittering matchminut 73. Ett litet frågetecken sätter vi väl ändå för Hugossons målvaktsspel i just den där duellen med Cisse. Kapsevic vann den där duellen och Erik Larsson fick ju en rätt hygglig möjlighet med 2 sekunder kvar av matchen. Jädler, räddande ängel för Halmstad som då ändå får en poäng.